I den här genomgången så ska vi ta och göra uppgiften. Beräkna, då ska vi beräkna F5 här. Det vill säga x är lika med en femma. Och då har vi i A-uppgiften f av x är lika med 42,5 gånger x upphöjt till 1,5. Och vi ska räkna ut en femma, alltså x är en femma, så då byter vi ut x:et mot en femma i vår potensfunktion som vi har. Och slår vi det här på miniräknaren får vi ungefär 475. När vi slår det på miniräknaren så börjar med det där, och på min miniräknare, det är lite olika, men på min miniräknare slår man 5 och sen upp och nervänt v, parentes. Nej, det gör vi inte alls. Inte parentes, utan nu har vi ju 1,5 där. Och sen lika med. Och sen tar jag gånger 42,5. Så jag börjar med det här och går åt det hållet eftersom jag har upphöjt det. Risken är om man tar och slår 42,5 gånger 5 på mina räknare att den räknar ut det här först. Och sen tar den upphöjt till 1,5. Men då blir det inte riktigt rätt, för det är ju bara femman som är upphöjt till 1,5. I B-uppgiften då har vi en ny funktion. Då har vi f av x är lika med 42,5 gånger 1,5 upphöjt till x. Och då så ska vi byta ut x:et mot x är ju lika med 5. Så då får jag f av 5 är lika med 42,5 gånger 1,5 upphöjt till 5. Och detta får jag till ungefär, när jag slår det på mina räknare, 323. Där slår jag 1,5 och sen den där upp- och nedvända taket eller v:et på 5. Och sen tar jag gånger 42,5 och lika med på det.